Du lyssnar på Dekonstruktiv kritiks julkalender. Jag är Aron Flam. Idag ska vi se vem eller vad som döljer sig bakom lucka 4. Nämen, är det en liten våldspyramid som visar hur ord kan vara våld? Den hade man nästan glömt efter att man fått lära sig att även tystnad kan vara våld. Men vill ni snacka ovetenskaplighet, kära svenskar, så ska jag visa er bjälken i ert eget öga. För som bevis för att sexistiska skämt leder till våldtäkt har Ida Östensson en triangel. Alltså, vi som kämpar mot sexuellt våld och för samtycke varje dag ser ju hur det här i ihop i en tydlig våldspyramid. Men jag ska inte bli för akademisk. Säga. För akademisk? Skämtar du? Ditt bevis är en triangel. Nu vill jag vara tydlig. Den där pyramiden är ingenting annat än Marx klasspyramid. Det finns inte en nu levande ekonom som tar den på allvar. En grundläggande regel för forskare är att korrelation inte per automatik äh, anger orsak. Så även om det finns ett starkt uppmätt samband mellan skämt om kön och sexualitet och våldtäkt eller mord. Och jag vill vara väldigt tydlig med att jag inte kunnat hitta några som helst sådana studier överhuvudtaget. Men även om det fanns behöver det alltså inte betyda att de hänger ihop. Eller ett ännu bättre exempel. Bara för att det är färre än 30% kvinnor på utbildningar i programmering behöver inte det betyda att rekryteringen till programmeringsutbildningar är diskriminerande. Det betyder bara att färre kvinnor väljer att studera programmering. Ironiskt nog är det nämligen så att när individer är fria att göra sina egna val i livet kan det sammanlagda resultatet bli ojämställt. Det betyder alltså inte att någon har blivit diskriminerad. Om det däremot var 50-50, då kan du slå dig i backen på att någon blivit det. Så nu använder alltså fatta en teckning som inte bevisar någonting som bevis. Det är en konspirationsteori. Återigen, inte min mina ord. Det är Michel Foucault. Den är inte akademisk, i Den är motsatsen till akademisk. Och Det är ingen slump att konspirationsteoretiker gärna fokuserar på pyramider. Både verkliga och sådana som är tryckta på den amerikanska dollarn. Som jag sa i tidigare avsnitt så var diskussionen om marxismen som ekonomiskt system över efter Berlinmurens fall 1989. Det fungerade inte. Det var då socialistiska rörelser började leta efter nya områden att applicera sin felaktiga modell och bild av verkligheten på. Och där kom identitetspolitiken in i bilden. Problemet är att den här pyramiden delar in mänskligheten i klasser, säger till några av klasserna att de är lurade av de andra klasserna och hetsar till krig mot dem. Vad tror du händer om man istället använder den här modellen för att dela in folk efter kön, hudfärg eller sexualitet? Jag tror många anar. Några få kanske orkar kolla upp. Väldigt få orkar möta den massiva vägg av idioter som man skulle vara tvungen att ta sig an för att förändra det. Det hela bygger nämligen på ett massivt missförstånd och jag tackar min lyckliga stjärna att Paolo Roberto postade ett dumt skämt just denna vecka. För det leder nämligen naturligt in på ett tankefel som präglar den feministiska rörelsen i Sverige idag. Och Eftersom den bygger på en socialistisk idé så är det ett tankefel som hela vänstern alltid har, i varierande grad ska tilläggas. Skälet till att Filip och Fredrik hakar upp sig så extremt mycket på det här skämtet och sen försöker få både Paolo Roberto och David Hilenius som råkar ha likat bilden, att ta avstånd från det i direktsändning, att de här två arma idioterna ska släpas ut till den offentliga skampålen, det är för att vänstern tror att språket formar verkligheten. De tror att det som sägs, det blir. De tror alltså på magi. På trollformler. Abrakadabra, poff, så blir det något bara. Rent önsketänkande. Alla vänsterlösningar kräver rent önsketänkande i någon mån. Och det är inte så att jag inte tror att språket påverkar hur vi uppfattar verkligheten. Det gör jag. Men jag tror inte att ord skapar världen, utan att världen har skapat våra ord. Och Jag tror också att ord primärt är ett verktyg för att beskriva vår omvärld. Och Om de misslyckas med att göra det, då blir det katastrof, eller som jag ser det, eftersom jag är komiker, fars. Och farsen bara fortsatte. Politisk korrekthet, att hålla sig till partilinjen, att inte ifrågasätta eller tänka kritiskt. Det fick en ledamot i styrelsen för Unga Feminister, fis ungdomsförbund, unge Abdi uppleva. Han får nämligen sparken för att han avvek från det i just den här frågan. Abdirahman skriver nämligen en artikel där han påpekar att hans rörelse inte borde ägna sig åt att tysta för detta programledare, utan istället ägna sig åt riktigt jämställdhetsarbete. Framförallt överfallsvåldtäkterna och hederskulturen i förorten. Du vet, riktigt förtryck och verklig diskriminering. Du får förlåta Abdirahman för hans naivitet. Han är bara 17 år. Och när han blir inbjuden till SVTs opinion live för att få debattera de här frågorna så ser samtliga deltagare i studion, både hans meddebattör, moderatorn själv och motståndarsidan till att klumpigt undvika att diskutera eventuellt hedersförtryck eller överfallsvåldtäkter. Hans motståndare Jakob Öster förklarar att han inte kan vara kvar som företrädare för Unga Feminister för att medlemmarna måste kunna vara säkra på att alla organisationens företrädare bara säger det som organisationen bestämt sig för. Inget konstigt i det, men det visar hur gruppen prioriteras framför individen och hur galet det kan bli när man kan legitimera förtryck så länge det kommer från sådana som själva är förtryckta. Istället langar Belinda fram den där jävla pyramiden. Och Sen låter hon en av Abdi motdebattörer, Louise Linneo, som tydligen är ordförande i något som heter Män för jämställdhet, en organisation som tror att mäns våldsamhet kommer från normer i samhället, Just nu driver organisationen projektet Fatta man. Ja, du hörde mig rätt. Det är den vetenskapliga tankesmedjan Fattas mansförbund. Håll i dig nu, för nu kommer det att bli akademiskt. Det finns en bild helt enkelt på en pyramid där mord är längst upp och sexistiska skämt är längst ner. I min värld ska en moderator, om det är en bra moderator i alla fall, Belinda, underkänna eller åtminstone ifrågasätta om en av debattörerna ljuger. För rent tekniskt betyder det som Louise säger att jag aktivt har bidragit till mord. Jag har ju nämligen dragit sexistiska skämt, så jag är skyldig till medhjälp till mord. Det är en rätt grov anklagelse. Och Det säger jag inte bara som komiker, jag säger det också som man, för enligt det här sättet att se på världen är jag ju dömd på förhand, redan i livmodern. Dömd till att mörda, förtrycka och våldta kvinnor. Det är arvsynd. En fullkomligt vidrig idé. En kristen tanke. En religiös tanke. Men så är han ju också med i en sekt, så det kanske inte är så konstigt. Som bevis lägger han alltså fram en triangel. Och nej, inte geometri igen. Det är ju omöjligt att argumentera emot på sats. Själv tror jag att mäns aggressivitet kommer från vår egen våldsamma natur. Ett naturligt svar på en våldsam värld. Och visst tror jag att den bör tyglas för samhällets, men framförallt för den egna individens skull. Så att den slipper rapa, fisa eller få stånd ute bland folk. Men det är inte samma sak som att förneka att människor rapar, fiser eller får stånd. Jag skulle kunna påpeka det här för Louise, men jag misstänker att han tror att biologi är något som patriarkatet hittat på. Hela deras statsunderstödda ideologi är trams. Ovetenskapligt trams. Om jag vill bekämpa diskriminering, och det vill jag, så måste jag hitta den på egen hand med hjälp av vetenskap. Men kanske inte just geometri. Redan i mars 1968 sa vänstens darling Michel Foucault att en politisk tanke kan bara vara politiskt korrekt om den är vetenskapligt förankrad. Och Jag vill inte skämta bort det här, för jag tar det på allvar. Om jag skämtar ska du veta att det är bara är en försvarsmekanism som jag reflexmässigt använder för att skydda mig själv mot det hemska som kommer. Det är nämligen lätt att skratta bort ett enstaka fall av knäppisar på yttersta vänsterkanten. Det är betydligt svårare att skratta bort riktig diskriminering. Och Nu snackar jag inte om något som bara flyter omkring i luften, någon idé om patriarkatet. Nej, jag talar om institutionaliserad diskriminering, Sån som ger utslag på statistiken. Och I Sverige, om det gäller statistik, söker man sig till Statistiska centralbyrån, SCB. Jag tänker att vill jag hitta strukturell diskriminering är det en bra idé att börja med lönegapet. Och Då talar jag inte bara om att män och kvinnor tjänar olika som grupp i genomsnitt. Det avslöjar nämligen inte diskriminering. Det säger bara att olika yrken värderas olika mycket och att i genomsnitt verkar vissa yrkesgrupper dra till sig fler av det ena eller andra könet. Inget hindrar längre kvinnor från att bli ingenjörer eller män från att bli sjuksköterskor. Hur mycket som är biologi och hur mycket som är normer är svårt att avgöra. Men sen kvinnor fick rösträtt 1921 rådde jämställdhet. Lägg till äganderätt och tillträde till alla jobb, förutsatt att du har rätt meriter och egenskaper givetvis, och då återstår bara den ojämställdhet som kommer till uttryck i kulturen, i förväntningar och normer. Och Såna kan man givetvis kritisera, göra uppror mot och ifrågasätta. Jag tycker till och med att det är bra att det görs. Kulturkrig således. Men som liberal tycker jag inte att staten ska bedriva det arbetet. Det åligger varje medborgare att föra fram sina tankar och argumentera för sin sak. Varje rörelse får kämpa för sig. Staten kan inte bara välja en ideologi och börja indoktrinera barn i den. I alla fall inte om den inte äger någon som helst vetenskaplig riktighet. Det skulle ju vara ett övergrepp mot individen som då blir dömd utifrån sitt kön istället för sina egenskaper. Och Om så skedde och det här sociala ingenjörsprogrammet visade sig vara ett gigantiskt misslyckande för att det byggde på en ideologi som var fel, slappt tänkande, så hoppas man ju i alla fall att staten kunde erkänna det och åtgärda problemet. Man vill ju inte att det ska liksom sopas under mattan eller överskylas, mörkas. Liksom. Så jag blir lite förvånad när jag noterar att SCBs egen definition av lönegapet inte är samma som de andra jag hittar på nätet ute i världen. Cambridge Dictionary definierar det som skillnaden på mäns och kvinnors lön för att utföra samma jobb. Det är ju diskriminering, ingen snack om den saken. Och Wikipedias beskrivning är “The gender pay gap is the average difference between a man's and a woman's aggregate wages or salaries. This gap is the gap that is left when all other factors are adjusted for, for example. It is expected that someone who takes time off, for example maternity leave, aso mammaledighet, will not make as much as someone who did not take time off from work. Factors like this contribute to lower yearly earnings for women. But when all external factors have been adjusted for, there still exists a gender pay gap in many situations. So what I say is that man rensar bort andra faktorer. Och Det är ju rätt vettigt, för om man inte justerar för det så får man fram en siffra som egentligen inte säger någonting. Man måste ju rensa för bransch, och sjuk, eller barnfrånvaro, och ålder och så vidare. För då får man fram det vi påstår att vi är ute efter att eliminera, alltså diskrimineringen. När män och kvinnor får olika betalt för samma arbete. Bara det att SCB inte mäter det. Så här står det på SCB. Kvinnor har lägre lön, inkomst och pension än män. Statistiknyhet från SCB 2016-07-04 klockan 09.30 på morgonen. Sett till hela arbetsmarknaden har kvinnor, när alla löner är uppräknade till heltid, 87 av mäns lön. Och Sen säger de, med hjälp av en statistisk metod, standardvägning, går det att ta hänsyn till faktorer som att kvinnor och män väljer olika yrken, har olika utbildning med mera och får fram skillnader som inte går att förklara med hjälp av statistiken. Då blir löneskillnaderna mindre och kvinnor har då 94 av mäns lön. Även här har skillnaden minskat med en procentenhet sedan 2014 års fickbok. Men det är alltså inte den siffran de rapporterar. 94 Det betyder att det bara är 6 skillnad mellan män och kvinnor i Sverige. Och När jag googlar runt så hittar jag studier som säger att det kan vara mycket, mycket mindre. Så lite som 4 och att i så fall bara 2 skulle kunna förklaras av diskriminering. Så det existerar i princip ingen lönediskriminering på grund av kön i Sverige idag. Den finns inte. Den är ett påhitt. Bullshit. Tack för att du lyssnar på Dekonstruktiv kritik. Jag är Aron Flam. Vill du stötta Dekonstruktiv kritiks arbete och det vill du så kan du göra det på Patreon.com slash /aronflam. Patreon aronflam är ett ord. Via Paypal med bitcoin eller på Swish 0768-943737. 0768-943737. Du kan och bör också köpa boken Det här är en svensk tiger och boken Älskade public service som jag skrivit tillsammans med Jens Ganman. Till nästa lucka, det vill säga imorgon, ha en god tidsenhet.